Klippet presenteras av Kalix Maskiner, Nyab, Exemptus Biluthyrning och Luleå Hamn. Ronja, det blir dubbla segrar i helgen, men det satt hårt åt idag mot AIK. Nej, men de kom ut väldigt bra och men vi var inte helt beredda. Man såg att vi var trötta och men vi jobbade inte ihop. Och det var det som avgjorde att vi inte kunde spela vårt spel, och då fick vi göra det jobbigaste och spela overtime. Men vinst är vinst och det får vi ta med oss. Det kändes som att ni kom igång mer och mer ju längre matchen led. Ja, men det är klart. Jag tror att alla blir lite mer, nu måste vi köra, för att början var ju för jävlig, om man ska vara helt ärlig. Ju mer matchen gick, desto bättre blev vi, men det är ändå inte godkänt, men vinst är vinst. Vad ska man säga? Det är alltid vinst, så det är ju skönt. Jag gissar att det finns någonting att lära, eller att kunna vinna på mer sätt än hur vi har vunnit tidigare. Ja, det är klart. Det kommer inte vara lätt i år. Vi får kämpa hårt, men jag tycker att vi har en bra känsla i gruppen och vi får bara kämpa mer och orka. Det är väl det som kanske kommer ibland, att folk tror att vi inte orkar, men vi är vältränade, så vi får nu bara kämpa, för att vi vet att vi kan vinna varenda match, och det får vi visa den här säsongen. Du gjorde vårt första mål. Jenny Hirikoski fick det först, men du styr in det. Ja, det var väl lite lyckligt. Jag såg att hon sköt, så tänkte jag bara lägga klubban däremellan och den träffade, så det var ju skönt. Men oavsett vem som gör målen, så är det alltid skönt. Och det andra målet, då är det du som tar ett skott. Det blir en retur och ett ganska enkelt mål för lagkompisen. Nej, men det var ju bra teckning och då var det bara att skjuta mot mål, och då såg jag att Tullan var där fint på retur, så det är enkelt att göra mål när det är tom kasse. Man ska ju skjuta alltid, så det är väl det som vi får ta med också, skjuta mer. Känslan då sen när vi avgör på övertiden, Vainikka får friläge? Nej, men det är riktigt skönt. Hon har ju haft många lägen sen igår också och idag, så det är skönt att hon fick sätta den på overtime. Det förtjänar hon faktiskt, och overtime mål är alltid skönt, för då vet man att matchen är slut och nu får vi fira.